Vi är tillbaka. La Liga-kollen. Nu kastar vi alla kupper och skit åt fanders här. För nu måste vi grinda klart den här härliga ligan. Och allt vad det innebär. Vad säger du, Jonny Falken? Ja, men precis så är det. Det är bara 8 omgångar kvar nu av säsongen. Vilket såklart både är kul och tråkigt. Tråkigt såklart att det tar slut. Men jävligt kul att se upplösningen här på bottenstriden. Europaplatserna och Champions League-platser hela skörret där. Men du nämnde ju cupspel. Det var ju cupfinal förra helgen. Atletic Club mot Mallorca som avgjordes på straffar såklart. Atletic Club tog ju sin första riktiga titel sedan 83-84. Så vi säger väl stort grattis till baskerna härifrån från Sturon i alla fall. Vad får man ändå göra? Vad händer med invånarna i staden då när man vinner sin första titel på så länge? Ja, det har ju varit totalfest här nu i en vecka. Det är ju ingen som går till något arbete eller någonting, utan både spelare och alla fans ute på gatorna och bara festar och dansar. Så att det är jättekul att se faktiskt. Alla arbetsgivare har haft någon liten så här fond till när vi väl vinner en titel här, då kommer vi liksom bara stänga verksamheten i en veckas tid här. Så de bara sparat i 40 år nu, så att de skulle kunna ta ledigt till ett helt år istället. Ja, men det är kul. Och sen en liten fjäder i hatten till ditt Barcelona med då, som lyckades vinna på bortaplan mot PSG och satt sin fin sits och gå vidare i Champions League, får man ändå flika in. Det är kul. Ja, men verkligen. Men ja, det åt sidan. Menyn är laddad med matcher i vanlig ordning här. Smattrar på friskt från och med fredagen och framåt. Vilken är din speciella match den här aftonen då på La Liga-kollen? Ja, men det är faktiskt just Barça som du nämnde här. Spelar borta mot Cádiz. Cádiz som för ett gäng veckor sedan nu plockade in Maurizio Pellegrino som ny tränare. Var lite segstartat där. Tyckte inte alls att man såg någon jättestor förbättring. Men här mot slutet så har de faktiskt på något sätt växlat upp. Nu ligger de faktiskt i ett läge i tabellen där de bara är 3 poäng bakom Celta där på sista nedflyttningsplatsen. För bara någon månad sedan eller två såg det nästan hopplöst ut för Cádiz, så att det var rätt nere i sekunderna som gällde. Men de har verkligen gett sig själva chansen. Vann ju till exempel mot Atletico Madrid här bara för någon månad sedan på hemmaplan. Så att de kommer ju verkligen vara all in i den här matchen. Behöver ju vinna. Kryss är ju såklart bra mot ett lag som Barça, men det har de inte riktigt råd med. Det är bara 8 matcher kvar som vi sa, så att de kommer gasa på så som de har gjort här under de senaste tiden faktiskt. Kul. Barcelona då, nyss nämnda. Vad har du att säga om deras förutsättningar inför den här matchen då? Ja, men som du sa, de spelade ju mot PSG här igår på onsdagen och vann. Returmötet är ju redan på tisdag, så det är väl ganska rimligt att anta att Xavi kommer snurra ett par gubbar i den här matchen. Dessutom så är Lewandowski borta. Men jag tycker inte att det har någon särskilt negativ påverkan vad gäller intensiteten och farten i den här matchen. För att även om hela fronttrion vilar, vilket jag tror den gör i Jamal, Lewandowski och Rafinha, så är det istället Felix, Ferran Torres, Vito Roque kommer få spela. Jag kan tänka mig att en sån som Fermin Lopez får spela på mittfältet. Och det är verkligen ett lag som gillar att spela snabb offensiv fotboll, som gillar det här öppna matchbilden helt enkelt. Så att jag tror vi kommer få se en ganska härlig match från Barsas sida. Och även deras läge i tabellen i ligan ligger nu på andra plats. De har ju en form av realistisk chans att ändå vinna faktiskt. Fast jag nog inte tror på det. Det är ändå 8 poäng upp. Men de har ett klassiko nästa vecka. Och tappar Real Madrid några poäng. Så att fram tills dess då, så kan det finnas någon form av chans. Så att de kommer verkligen gå för vinst här också. Ja, precis. Och det låter ju inte som ett gäng mätta gubbar uppe på topp, utan de kommer ju ta chansen. Nej. Och visa vad de går för här nu och vilja leverera en bra match. Men tanken som du säger där, att det där är turen på G, och förhoppningsvis kan de gå vidare till nästa runda, och då kan det finnas chans till speltid i Champions League också. Så, ja verkligen. Vad har du landat i rent spelmässigt i den här matchen då? Ja, men det har ju faktiskt kommit en hel del pengar på undan här, med tanke på att det är nog väntat att det blir en rotation i Barça. Men som sagt, jag tror inte att det har någon särskilt negativ påverkan. Jag tycker faktiskt att öven här är väldigt lockande. Det är svårt att säga om hur oddset kommer gå,
Men jag tycker att allt över två gånger pengarna kan aldrig vara dåligt på det här spelet. Två lag som kommer gå före, som kommer vilja vinna matchen och som verkligen har spelare för att kunna göra mål och skapa chanser. Nej, 2-0-3 på över 2,5. Det känns faktiskt väldigt bra. Det låter smarrigt. Jag tar rygg på den och sen så jobbar vi in den här under lördag kvällen. Blir det. 13 april 21.00 är perfekt att snurra in här när vi har kastat lite klot på eventet som vi ska ha här på i helgen i Linköping. Bor ni i trakten eller så sladda gärna förbi och säg hej på kvällen där. Man behöver inte komma på själva eventdelen på dagen utan man kan komma till O'Learys på kvällen där och säga hej till Unifalken & Company. Så jobbar vi in den tillsammans på eventet där och så håller vi en extra tumme för att Barcelona avancerar nästa vecka och skickar ut det jävla PSG. Eller hur? Precis så. Det är bra. Ta hand om er. Trevlig helg. Ses vi nästa gång. Tja. Tja.